Så idag hade jag tänkt att vi skulle kolla in det här nya typ templet som finns under marken i 1.21. Jag vill alltid säga 1.20 av någon anledning. Så jag hade tänkt att vi ska förbereda oss, vilket vi i stort sett har. Vi kanske ska ha lite mer mat kanske. Så vi tar en stack. Så, vi behöver hitta ett sånt här då. Och jag antar att det bästa sättet att hitta ett är att gå till en sån här cartograph-snubbe. Och jag tror, jag är lite osäker om jag har en cartograph-villager. Eller om det måste vara en ny villager. Eller om det, den kommer liksom spana fram en sån för såna villagers man redan har. Då ska vi se. Jag har ju massa villagers här, men frågan är om jag har en cartograph. Här har vi en cartograph. Så empty map, ocean, woodland. Jag gissar då på att man måste ha en helt ny villager. Det suger lite. Men vi kanske kan göra detta på något lätt sätt. Vi har en sugarcane farm, så om vi tar med oss lite papper. Se om vi kan få tag på någon villager som vi kan göra till någon cartograph. Här har vi inte jättemycket, men vi får ta med allting antar jag. Jag vet att det har varit en village här borta tidigare. Så jag har hittat en village på 90-kartan. Så ja, nu ska vi bara försöka flyga till den. Så här har vi en village. Är det ja, det är village här. Nice. Okej. Så då tar vi fram papper. Och så gör vi en cartograph. Kanske fanns en cartograph redan i byn någonstans, men kom igen. Är bara för att det inte är dag, eller? Skämt. Jaha, du ville vara cartograph. Okej, okay, ja. Det funkar väl bra för mig, antar jag. Så nu ska vi bara försöka trada med den här snubben. Så, okej. Okay. Nästa uppgradering. Woodland och trial. Nej, vi behöver en kompass. Vänta, behöver vi... Ja, okej, okay, vi behöver en kompass. Så jag gräver ner lite i marken och här hittar det iron. Ska vi se, en kompass. Då tror jag man behöver redstone också, va? Och så gör vi kompassen så här, va? Ja. Vad tog han vägen nu då? Här va? Ja. Trial. Köper vi den? Okej. Okay. Så vi har kartan. Då ska vi se hur vi läser den här kartan. Vi ska titta först mot north och det ligger alltså hitåt. Och det ser som att det är en ganska liten prick, så det kan nog vara en bra bit hitåt. Åh. Det var inte så länge vi började vänta innan pricken blev större. Så det är nog inte så långt kvar tills vi är framme. Oj, nu är vi väldigt nära, för nu börjar kartan här. Här någonstans ska det ligga alltså. Då tänker jag att vi sätter oss precis uppe på. Gräva oss ner, sätta ett block för så att inte den hinner komma över oss. Jag tror inte vi har torches. Jag vet inte. Åh. Där har vi det. Oh, spooky. Kanske bäst att... Är det bäst att köra Elytra eller... Jag vet inte. Jag hoppar ner. Okej. Okay. Det var inte så som jag tänkte mig att det skulle vara liksom 1000 mobs direkt liksom. Jag vet inte, har vi torches? Jag tror inte vi har det. Det är lite synd i så fall. Jo, vi har lite kol här faktiskt. Och bara, har vi trä? Jag hade ingenting i kyl. Jo, här har vi planks. Nice. Så, nu har vi väldigt bra med the torches. Åh! Okay. Oh, har vi någonting där? Någon spanner? Scaffolding. Ja, nej. Var de tvungna att ta det värsta mobben som finns i hela Minecraft? Det går inte att slå dem här. Ska jag slå sönder den här eller? Oh. Okej. Okay. Fick någon trial key? Okej.
Ja, det är en. Huh? What? Okej. Jag måste göra en signatur igen. Jag hör knappar som trycks. Jag hör någon skjuta någonting. Jag fick massa saker. Det är så många vägar och jag vet inte var jag ska börja någonstans. Jag vet inte om det var när jag slog den eller om... Eller hur de här funkar. Är det efter ett tag när man har dödat några som de slutar spana? Och kanske spana typ ett visst antal mobs. Nej. Jag är livrädd för de här silverfish alltså. De är så små, det går inte att träffa dem. Okej, nu. Någon slags potion? Kyckling. Jag har redan fyllt inventorierna. Vi lägger in trial key, kyckling, trial mappen, massa emeralds. Vi lägger in allting så vi har ett helt cleant inventory. Här kommer man upp till dit vi var innan. Ja. Det vill säga, det finns ett steg till. Det finns så många vägar att gå. Vi testar här borta först. Jag känner att det är lite fusk att ta Elytra. Jag kanske tömde den. Ja, vi testar detta rummet. Väl. Oh, just det här är den nya mobbet. Den här har jag inte ens fightat en enda gång mot. Så... Jag vet inte hur mycket den ska... Okej, den var inte så farlig. Jag fick något nytt item ser det ut som. Oh! Okej, den gjorde ingen damage alls. Ja, okej, de får fighta med varandra. Lite dryg mobb. Jag antar att det är typ meningen att man ska egentligen ha pilbåge kanske. Mot den här. Okej, vi får hjälpa lite fighten här. Potatis. Droppar den. Ja, en pilbåge ifall man skulle behöva. Låt mig få komma fram. Så. Undrar man kan göra någon slags... Kan man använda de här spanelserna igen? Eller är den liksom helt körd nu? Jag tänker, annars skulle man breeze rod. Jag tänker på om man hade kunnat gjort någon slags farm typ. Har vi en till nyckel? Jag vet inte vad nyckeln gör för någonting. Vi delar de här först. Det känns som att lootarna så länge har inte varit så intressant. Så jag känner att det får definitivt bli mycket bättre än så här om jag ska vara imponerad och faktiskt vilja komma tillbaka till sånt här ställe. Ja, vi får se om jag hittar någonting till vad de här nycklarna gör för någonting. Är det här jag ska sätta i nyckel eller? Ah, okej. Okay. Jag får emeralds och någonting nytt. Wind charge. Jag har ingen aning vad dessa nya items är, men vi får se helt enkelt. Jag ska se vad detta är för någonting. Här har vi också någon nyckel som ska sättas in. Det här funkar inte. Varför? Vänta, det är inte samma som den, eller? Är det olika? Jag tänker den lyser typ blått, men... Jag kommer inte ihåg vad den lös. Jag har ingen aning faktiskt. Här är någonting mer. Nej, den var inte blå där. Jaha, okej, den blir blå när man kommer nära. Oj, tårtan. Just det, är inte det någonting typ att de här breeze... eller vad de heter. Snubbarna kan typ trycka på knappar. På något sätt. Vad är detta? Detta är skeletons. Okay. Väldigt mycket skeletons. Känner att jag har lite för OP armor för detta kanske egentligen. Kyckling. Nyckel. Okej, vi testar att öppna den. Den gick att öppna va? Ja. Pilar, enchantment bok. Poison arrow. Oh, en silk touch. Kanske inte riktigt. Den där uppe har vi en till. Men hur ser jag skillnaden på om... Ja, ah, den ser lite mer rödare i ögonen ut än vad den gör. Den här kan du inte öppna va? Oj.
Jag vill inte sätta en torch på den, men ja. Så vi öppnar den här. Iron. Åh, den är en slags potion. Ominous bottle. Bad omen. Okej. Okay. Bad omen finns som flaska nu, antar jag. Oj. Ja. Okej, okay. Alltså det är inte överdrivna grejer. Alltså, är det buggat eller med kistorna eller? Det känns som att det borde finnas mer saker här. Okej, okay, vi fortsätter. Ska vi fortsätta hitåt? Då får vi gå detta hållet. Lite rörig layout på själva allting. I... Åh, nej, inte Silverfish. Vems idé var det att involvera Silverfish i det här? De här är omöjliga att träffa, alltså. De är så små. Så det var nog inte mer än så. Det är massa skaff och... Okej, okay, honeycomb. Det är lite random loot, kan jag tycka. I detta. Alltså, då tror jag att vi ska gå... Vad är det här under? Sängar, va? Borde jag... Oj. Kanske borde sätta min spawnpoint här. Det är lite intressant att de har spawnpoint-sängar här. Var det inte en dörr här någonstans här, va? Och här kan vi gå neråt. Var det någonstans man kunde gå uppåt också? Okej, okay, en bad omen flaska. Det känns som att det är någonting jag ska göra med bad omen flaskan. Våga testa drycken. Vi testar drycken. Oh, okej, okay, det var det. För jag hade för mig, jag kommer ihåg någonting med bad omen och de här. Men jag har sett någonting. Okej. Okay. Vad händer? Va? Vad är det för något? Någonting som kastar infester. What? Vad är det där för armor? Oh! Vad händer? Vänta, jag måste döda dem. Åh, oh, de har... Nej, de har armor som... såhär trimmed armor. Men mitt texture pack ser lite buggigt ut. Nu! Och potatis. Var det allt jag fick? Vad var meningen då med... Jaha. Okej. Okay. Vad var meningen med hela allt det där? Okej, okay, vi får en till chans, antar jag. Det har inte varit den svåraste utmaningen än så länge. Oh, någon ny nyckel. Ominous Trial Key, då är det till de här, den där uppe, ja. Okej, okay, då fattar jag. Okej. Okay. Golden Apple. Okej, okay. Okej. Okay. Alltså... En shot, är det bästa? Ja, det är väl. Jag för mig, det skulle vara något nytt item också. Hur får man den? Man gör ju typ någon slags hammare. Vad jag för mig har sett. Men har inte jag fightat den här redan? What? Jag har ju fightat den här redan. Eller har den... Eftersom att... det var en vanlig jag fightade. Åh! Oh. Hur mycket är sådana här? Okej, okay, tack och lov för Sweeping Edge. Okej, okay, det här är ju lite mer drygare. En sån här... starkare fight mot de här. Det är inte svårt. Det är bara att det är så drygt att slå dem här. Okej, okay, vad fick vi nu? Jag är faktiskt inte alls imponerad av rewards-systemet i det här än så länge.
För de här antar jag inte heller är så värda att slå sönder. Visst, emeralds, men emeralds kan man få tag på så enkelt nu för tiden. Vi borde kanske gå hitåt, för här var det ju massa spawners. Och se hur svårt... Okej. Eller det blir jättelätt. De här verkar inte göra så mycket damage. Eller så är det för att jag... för att jag har så bra armor. Och nu har jag strength också, så jag gör mycket damage. Stick, sure, I guess. Okej, vi fick en till sån key. Nice. Då kan vi nog öppna ganska många av de andra. Vad får vi den här gången? Åh, en till sån där. Emerald block. Alltså det är väl fine, antar jag, men jag vet inte. Jag har ju aldrig riktigt varit nöjd med själva reward-system i Minecraft. Jag tycker man får alldeles för lite för att göra sådana här. Det, liksom, det känns inte värt att göra sånt här typ. Jag antar att det är så det kommer bli även för detta också till slut. Att man kommer känna att det inte är värt att göra de här grejerna, för att det behövs typ inte. Om inte då det är något exklusivt, vilket jag tror det ska vara något exklusivt. Vart var det? Där är en till, va? Ja, där har vi en till. Den ska vi öppna också. Okej, det var massa sådana grejer. Det känns som att det är här man ska hitta det här nya itemet. Det vill jag faktiskt kolla upp. Okej, jag får lite dubbla budskap. Vissa säger att det är i Omnus-valten och vissa säger att det inte är det. Finns det något mer ställe nu som vi inte har varit på? Nej, det har jag nog varit överallt. Det är ju en sån här heavy core som jag behöver. Sen tror jag... Ja, just det, det är en massa sådana trim, smithing, templates, musikskivor. Men det är ju typ heavy core som man vill ha. Ja, jag antar att jag tackar så mycket för mig här. Glömde att jag ska ta en thumbnail här, så jag stannar kvar här då. Så vi avslutar avsnittet här då. Så tack så mycket för att ni har kollat. Så hörs vi snart igen. Förhoppningsvis. Ha det bra. Hej då.